Och ja, Filip, hur går tankarna just nu? Vad ska man säga? Det är underbart. Äntligen är vi här. Vi är på andra platsen. Vi klarar för allsvenskan. Det kunde inte bli bättre. På hemmaplan. Det är grymt. Vad är det framförallt som gör att ni kan bli klart? Eller som gör att ni är ett allsvenskt lag kommande säsong? Vi har fantastiskt duktiga spelare. Både defensivt och offensivt. Vi har tappade Ottman, men Edari kom tillbaka från skadan, har varit grym sen dess. Chidik tillbaka från korsbandsskada. Danne i backlinjen. Det finns hur många som helst. Alla har varit grymma hela säsongen. Så det har bara varit... Hela laget har varit grymma. Vi är ett lag och alla har gjort det grymt. Så det är inte någon speciell, utan alla tillsammans. Men din egen betydelse då som lagkapten, du beskrivs ofta av Öskan som en spelare som går i bräschen. Vad säger du om din egen säsong? Nej, men det har varit en bra säsong för mig. Jag har fått kunna spela de flesta matcherna förutom då när jag varit avstängd. Och jag känner att jag utvecklas och jag trivs på det centrala mittfältet. Så det har bara varit bra. Du kommer ju från Eskilstuna från början. Ja, precis. Så det är kul nu om vi ska flytta dit nästa år. Du hänger med laget, eller? Det gör jag nog. Vi får se. Det ska vi sätta oss och prata och sen får vi se vad som händer. Men... Såklart, AFC har varit här i 3 år och jag vill fortsätta resan, absolut. Du är en bra fotbollsspelare. Hur är du på fest? Jag är bättre på fotboll än på fest. Men idag är jag kanske festa på lite mer än vad jag brukar göra. Vanligtvis är jag inte så mycket, men idag blir det nog fest. Stort grattis, Filip. Tack så mycket.